Ayan. Inuubo po ang aking alaga. Ayan. Ah, Ja, tur. Vad? Vad är det? Det är ingen mässa på tisdag. Ja, här kunde Det är ju. bara mässa på måndag. Imorgon är det mässa. Ja. Du får gå imorgon och stämma. Här vet du till. 7:30. Jaha. Farmor hämtar mig klockan 10. Ja, det är bra. Du måste i alla fall gå upp. Ja, men vad fan. Vi ska ta med palmkvisten. Jaha, okej. my daughter. Ja, ja. Du Det måste måste... äta upp min mat. Jag. And Äta then upp palmerna då. bacon. There, Vänta. my Jag har, daughter. jag har korv. Guapo Jag har asawa. korv kvar. Hello girls. Varför har jag son här nu då? There. Jag... Looking. Japanese girlfriend. Hej hej! Sabinya. I don't know. I like the word Sabinya. Ayan. Nu har jag så där också. Vad är det som händer? Ayan, my Och blåmärke. Kolla jag har blåmärke. Regnar det? Oh. Ja, det regnar. Jag ska stå ut och gå. Ja, det regnar. It's raining here in Sweden. Yan, kumakain po ang aking ate Ninette. Yan. Ja. Makain po siya. Tapos na po siya kumain ng garlic rice. Saka hotdog. Yung bacon na ubos na niya. Yung hotdog din niya. Det finns bacon där. Yan. Var är bacon? Wala na nga bacon. Annars sa inte det. Just det. Det var nudlar. Sabinya, aha. Jag fick en snapchat. Da, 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 da.